Idag är en alldeles speciell dag i friidrottshistoria för det är första gången som vi tävlar mot varandra och det här kommer bli så sjukt roligt alltså. Vi har ju sett åtskilliga tävlingar ifrån båtar, ifrån helikoptrar och från drönare och vad fasen det heter och vi har ju ganska starka åsikter på hur de tävlande sköter det där. Vi tycker inte att de är tillräckligt bra på att tävla. Så nu ska vi ut och visa... Nu satte vi oss i skiten. Nej, jag tror att vi kommer stå oss ganska slätt gentemot de här otroligt duktiga fiskarna som vi vanligtvis filmar. Men vi har blivit sugna på att mäta våra krafter mot varandra. Och vi har kittat upp med de absolut snabbaste båtarna vi har. Så nu ska vi ut och blåsa runt på sjön här. Vi startar i Stockholmstrakten och man får åka hur långt man vill. Du offrar en egen fisketid om du åker för långt. Tävlingen pågår i 2 dagar. Första dagen är nu, slutet på september. Andra dagen är i slutet på november. Det är gädda som står på schemat. 5 längsta gäddorna, minimimått 60 cm. Så plockar du med dig din längsta från idag och längsta från november. För att sen få en extra poäng på Big 2 eller vad man ska kalla för. Men vilka lag kör vi då? Oskar och Limpan mot Ludde och Jonny. Nu jävlar åker vi. Ja, nu kör vi faktiskt. Vi får hoppa in i bilarna nu så kör vi. Ja. Vi glömde slutsnacket här. Nu kör vi. Nu kör vi! Jag tror att de här jävla mupparna som ligger bakom oss, de har ju lurat oss på något sätt. Jag tror inte alls att de ska åka och fiska där de säger att de ska göra. Jag tror inte de kommer fiska på det sättet de har sagt att de ska göra. De har någon ful plan. Vi ska hit. Ser vi dem? Alltså det är mycket möjligt att de följer sin plan. Alltså det ser ut som så. De svängde ju av rätt i alla fall. Så det kanske inte är, de kanske inte har lurats. Alltså överlag så skulle jag ju säga att de där två talar ju kanske 20-25% sanning och resten är ljug. Men kan inte du lite snabbt berätta hur vi har tänkt idag? Vi fiskar ju sjöar som jag fiskar i ganska mycket. Och vi kommer börja med sjöar som är lite grundare. Mycket gräs, mycket vass och väldigt branta kanter. Alltså sjön är i princip som en potta, den är helt platt i mitten och sen innan kanterna så går det spikrakt upp och så har det gräsbälte utanför vassen. Så vi kommer önskemålet om man säger så är att vi tar 5 stycken godkända innan lunch och helst 1 eller 2 stycken över 80-90 typ. Och lyckas vi med det, då kommer vi byta sjö till en spricksjö, en djup klarsjö och fiska en djupkant som ligger runt 20 meter där vi kommer ligga och kasta på ett stort norsstim som brukar ligga där. Och förhoppningsvis kunna ta typ en 100-plussare liksom, en kickefisk. Och det är våran plan. Men känner jag fiskeguden så brukar ju planer spricka. Vi får se hur det går helt enkelt. Ja, nej men vi är ju snart framme och vi bötte ju faktiskt dem. Exakt. Men våran tro är ju att de kommer köra en insjö som är bra mycket mindre än den vi kör. Ja, de kommer ju få mer fisk tror jag. Men nej, jag ska inte jinxa mig för jag gör alltid det. Men jag har en bra känsla alltså. Vi ska köra 2 långa drifter i en vik som vi vet håller bra med fisk men där det finns rätt mycket andra fiskare. Så får vi ingenting där då går vi på lite mindre ställen. Men det ska vara bra idag. Jag tycker det känns så jävla laddad. Så då. Går framme vid sjön. Hör efter alla om och men. Nu är vi framme. Nu är vi framme. Ja. Jag hoppas inte musiken hörs för då kommer det här bli avstängt på YouTube. Nej, det tror jag inte. Om ni hör musiken, lyssna inte för då får vi rättighetsproblem. Kan vi bara skjuta bak den i början? Ja, jag gillar inte att det är så här vindstilla.
framme. Vi är framme vid första stället eller där vi ska lägga i båten. Och nu får man ju börja fiska, det är det. Ja. Det är ingen starttid så att Nu kör snabbt vi in i båten. En GoPro på bröstet och sen kör vi. Ja. Här är nya pike fight alltså. Ja. All right då. Okej. Första kastet. Ja, om någon får fisk nu, då är det hov. Eller hur? Men man måste filma först. Ja, jag tänkte på det. Jävlar. Man kommer få hova själv alltså. Ja, jag tycker man hovar själv. Om det inte är en jävla monsterbjässa alltså. Ja, då får man ju bara hjälpa till. Ja, vi kör nu. Ja. Vad är det för ställe vi börjar på? Vi börjar i en stor vik som är ganska grund och grumlig, gräs. Fått mycket fisk här alltså. Ja, ni har fått mycket såna här 80-90 år här, eller hur? Ja, bra fiskar har vi fått här. Mycket Men gräs. vi vet att det är rätt mycket folk som fiskar här också. Ja, det är det. Fisketrycket är ju Så att hårdare här. det gäller att vi gör som vi planerar, att vi kör några... Vi skottar av den här lite fort. Händer det ingenting här på ett tag, då drar vi direkt. Drar vi utåt eftersom det inte blåser så mycket. Eller hur? Ja, precis. Vi har problem att komma ut på stort vatten när det blåser om vi kör den här båten. Liksom. Ja, så att nu har vi problem på små vatten för att det inte är någon vind. Ja. Då är det nog bara bra att komma ut där det... Ja. Jag fick ju en 85 på den här sist. Och sen fick jag en 96 på en headlight där borta. Det här är till mitt när vi kommer nära vassenbete. Jag vet inte om man ser på lodet här. Och så har du djupkant där. Och så har du vass gräsbälte här. Och då brukar jag fiska utanför. Först med större beten, tyngre. Kasta upp mot kanten och ner. Och sen när man kommer nära kanten då kör man typ sådana här beten, hårdbeten, jerkbaits. Och kastar in mot vassen och fiskar över gräsbältet. Ja. Det var inte riktigt de väderförhållandena vi hade väntat oss. Det är liksom bleke, strålande sol. Men här är det mycket betesfisk i alla fall. Där var det. Nej, det gick en snabbt alltså. Det här är inte en 60. Den här kan man ju inte ens dra till 60 om man försöker. Jaha. Första fisken är den första fisken. Sen att den är 30 cm. Ska jag ha den eller? Ja, om du vill. Första stället avklarat. 2 drifter, inte tugg. Men det ligger lä så att nu tar vi ett vågat beslut och åker rätt ut på havet. Vi hoppas om att det inte börjar blåsa. Ja, men det är så lite vind här inne nu. Vi måste komma ut där Ja, lite mer. Exakt. Vi har ett tätt ställe där som vi vet att blåser för mycket kan vi inte köra där med det här. Det blir liksom inget bra. Så att vi drar ut när vi kan. Vi drar ut, men det är mycket betfisk vi är här så förhoppningsvis kommer det här igång på eftermiddag. Ja, Ja, snyggt. nu kör vi. Nu kör vi. Ja, vi gör ett försök här. Ja, Som sagt, vi får kasta oss runt det här och se om vi hittar
gräset. Ja, kör på det. Nu är vi alltså ute på en grindformation. Oj, Med lite... mitt ute på fjärden med Ja, exakt. Det är... gräs och sten och sådär. Så att, jag tror vi borde få någonting här. Ja, vi hittar de här gräskanterna, eller hur? Ja, vi kör vi. Ja. Vi kör. Fan vad spännande. Ja, Oskar. Nästan en timme in i fisket här. Ja. Det är ju inte stekande hett. Men det kommer säkert. Jag tror på det här ändå. Limpan har ju valt det här stället med andakt. Men jag måste säga att vädret är ju inte... Det skulle blåsa 3 sekundmeter med 8 i byarna typ. Vad har vi nu? Minus 3 sekundmeter. Ja, typ. Helt spegelblankt. Strålande sol, så det är inte... Det som stör mig är att jag hade sett fram emot att det skulle blåsa riktigt mycket på grabbarna. För jag vet att de är på en ganska stor sjö. Men de verkar komma undan den här gången alltså. Ja, de tjänar på det och vi förlorar på det. Kan jag säga. Alla mina vänner där ute, kolla på det här. För nu ska vi ta gädda. Vi kör andra stoppet här på den här grindformationen, man ska säga. Och det är sjukt mycket gräs. Får gräs i varje kast, så vinden ligger på här, så vi borde kunna få fiskar. Jag börjar bli lite så här ängslig. Jag vill ha en fisk nu. Det här betet, va? Ja, kolla här. Pop, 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 pop. Så när man gör vevstopp så ställer den upp sig. Tot, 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 tot. Jag gillar det här väldigt mycket. Du har gjort det faktiskt. Ja, jag har gjort det. Nu kör vi, Johnny. Ryck en pike nu alltså. Ja. Man undrar ju lite om de har börjat fiska. Oskar Ja, och... Oskar och Limpan, det har de garanterat. Jag tror de har några fiskar på pappret alltså. Ja. Men däremot så, som sagt, vi är inte... Va? Det där var en gäddattack alltså. Vi är inte intresserade av... Såg du det där eller? Det där var det sjukaste, va? Du är säker på att det var gädda? Nej, Jag 90 trodde bara att det alltså, var asp eller något. alltså det var så aggressivt. Det var ingen brax eller mört som var uppe och vände. Det var en attack av något slag. Shit, Ja, vi är rätt. vi är rätt. Nu fiskar jag också. Gör det. Pike på alltså. Det är gädda! Såja brorsan! Första gäddan. Ska du ha hoven eller? Är den fin? Är den godkänd i alla fall? Oj, Ja, den är det- lätt godkänd. Den här är lång, brorsan. Jävlar. Jag får vara själv. Ja, jag hovar den här. Ja! Såja! Såja gubben! Mitt i misären! Mitt i misären så tar hon. Fy fan vad underbart. Den är lång ju. Det där behövde vi. Åh! Yes! Fy fan vad skönt. Det Kan där det vara är... 75 eller 80 Det där är eller? det sämsta mothugget någon någonsin har gjort i Pikefights Ska vi historia. lägga en draggel så vi inte driftar ihjäl? Jag gör det. Oj, oj, oj! Ja, men det är 76. 76 centimeter. 76. Ja, hon sitter där. Mr Johnny Boy! Det var tävling dagen igår.
Nu är det het vind alltså. Det här är så här perfekt vind. Jag älskar ju den här vinden. Hatar när det blåser så mycket. Jag blir så jävla deprimerad jag. Oh, big deprimerad. Där hade jag hugg. Eller går jag i botten? Fan, är det för någonting? Vad fan är det botten eller? Jag är så jävla fort tänker jag. Det är bara till. Det känns jättekonstigt. Här är nog botten kanske, eller? Nej, men jag är för fan betet på ytan. Nej, det var fisk. Jag var helt ny. Det var ju bara så här. Det var väl så här kilosgädda, vet du. Den tog ju droppet första gången. Ja, det är igen. Alltså, skämtar du eller? Men den är 60, den är 60. Ta den där, jag ser fortfarande. Kom igen då. Ta ditt bättre då. Det ser jag fortfarande är där. Det är inte sant alltså. Inte sant. Det här var typ en 65 kanske. Alltså. Det här är dåligt alltså. Ja, det var igen. Alltså skämtar du med mig nu eller? Oj. Den där var kanske 60. Kanske, med lite tur. Jag tror också det är det. Kan du se här. Ja! Ja, jag har. Ja, den kan vara 60. Den är 60. Ja. Fy fan vilket udda jävla hugg det där var alltså. Fy fan, men du, vi har ändå hittat dem nu. Vi har haft 2 gäddor efter och fått den. Det ligger i backen som vi inte åker över skiten eller? Ja, vi driftar över istället för att ligga och snurra på med vispen på dem. Ja. Men jag tror att den är 60. Det tror jag också. Fan, bra! Det var så segt. Ja, fortsätt. Dagens konstigaste hugg. Vadå då? Typ jag gjorde mothugg i dig. Typ. Hola! Jag sprattlar in det tror du. Den är 65. Den är 65. 65. Ser ni det allihopa? 65. Show it to me. ...65 är mycket roligare än man kan tro när man tävlar. Ja. Nu fyller vi papper med sån där innan lunch. Sen åker vi bara och smäller upp en fet jävel alltså. Jag tror att vi klarar oss om vi tar 5 på 65 innan lunch. Och sen tar vi 5 över 120 efter lunch. Då klarar vi oss. Där, jävlar! Där satt det! Där satt det! Fan, han är het nu. Ja, nu är jag het. Och den här riktigt het. Den känns inte så jävla dum. Men håll den här nu. Du har hoven sen under dig. Ja då. Jag kommer ta den här med hoven. Ja, den är inte så här monsterstor alltså, men det är en perfekt tävlingsgädda. Wow! Den är större än förra och där är den loss. Nu har jag tagit 2 kast här. Vet du. Ja, nu är det hett. Nu är det riktigt hett. 81 centimeter. Precis sådana här gäddor vi vill ha. Riktigt Ja, så det är det. Jag tror att man kan ligga kvar. Alltså, fan om vi lyckas hitta de här små kanterna, fläckarna som står. Okej, på med någonting som... Ja, jag ska ha lite mindre drag. Mindre och sen såna här färger tror jag. Ja. Det är vad jag tror. Vi befinner oss vid ett ställe just nu som vi vanligtvis har döpt till dödens grynna. För att vi aldrig har fått en fisk. Men nu har vi bevisat motsatsen. Eller hur? Fan vad skönt. Om du får dra en gissning, vad tror du grabbarna har? De har fyllt pappret, men jag tror deras största är på 72. Så att där ligger de ju lä. Nej. Men vi måste ju fylla pappret, här går det inte alltså. Nej. Jag tror att vi kan göra det här, vad tror du? Jag tror stenhårt på det, men tiden är jag lite orolig för. Det går så fort.
Ja. Hade man stått och filmat nu, då hade ju klockan varit 8:30. Ja, det är det. När man fiskar, Det springer iväg. så sjukt svårt. Fattar inte hur de alltid lyckas i pikefight och Nej, det är sån här imponerande. liksom. Det är... Sjukt imponerande. Ja, nu ska jag fiska. Hej! Ja. Var det ingen mjölk i kaffet? Ingen stress, vi kokar kaffe. Fram tills nu har det ju inte direkt varit optimala gäddförhållanden. Det har ju varit mycket krig för de här småttingarna som vi har hittat på. Så ja, jag hoppas att det är liknande för de andra. Vi hade ju inte kommit jättelångt i en pikefight-tävling. Lägga på 65 cm. Men det finns ju lag som har blankat en förmiddag där också. Ja. Eller få ta härifrån. Jag ska inte sticka under stolen med att man är lite stressad alltså. De första 2 timmarna var det segt, eller hur? Det var vindstilla och sol. Det är ungefär 1 timma, 10 minuter kvar till lunchrapport och vi har en fisk på 65 cm. Vad är dina tankar och åsikter om en sån fisk? Dos? Nej, bara nöjd. Jaha, Det är jag som har tagit den. ja så är det. Ja, jag bommar 4 stycken, det är inte okej alltså. Vi hittar lite fisk på stenen där ute men det är sjukt svårt, de är jättepetiga. Och de verkar inte vilja ha små beten heller. Jag körde en stor tjädertis, det var då de högg. Men bytte jag till den lilla så var de helt ointresserade. Så jag vet inte riktigt vad vi ska tro. Jag vet inte, ska vi byta sjö efter det här? Jag har ingen aning. Tycker vi åker hem. Ja, vi kan ju åka hem. Ja, alltså vi kan ju faktiskt vinna på 65. Alltså bommar de helt, då har vi vunnit. Ja. Jag vet. Men då måste det stå så här. Det är Alltså jag pallar fan inte längre. På riktigt. så jävla sämst Limpan. De bara petar ju på skiten. Stenhårt var det. Det är stenhårt hugg också. Ja, och så gör jag mothugg så är det ingenting där vet du. Limpan! Jag är ändå snabb liksom. Någon sekund efter bara. Det är sånt. Jag måste ju förbereda stödet också. Ja, den var så jävla fin! Wow! Jag skulle ta mig jävla. Vad hände Johnny? Jag såg den, det var fan Det var ju en jättefin jävla efter. Den var inte så här brutalt lång, men den var mjuk, tjock och fin. Jag tror det var gräs som efter. Tyckte det såg ut som en typ 90, nästan 90. Ja, lätt alltså. Det där var en stor fisk alltså. Jesus Christ alltså. Undrar varför han inte hugger. Där satt den. Det där kan jag tala om att... Jag kan säga att det inte är många minuter kvar nu Johnny. Upp med den här jäveln. Ja, men jag tror inte den är så stor tyvärr. Men är den 60 så är den godkänd. Ja. Vill du ha hoven? Eller klarar du själv? Nej, kanske inte klarar av 60. Ja då, 65. Ja då. 65, 76, 81. Då åker ni så tar vi några kast till. Ja, du är het Johnny. Fan vad bra! Ja, skönt. Det var ganska mycket hugg här, eller hur? Ja, faktiskt. Vi kör med en gång. Kör.
Som en gummibåt kommer jag tillbaks till dig. En gummibåt kommer jag tillbaks till dig. Vad sa du? Ja, då var det dags. Moment of truth. Vi har ju inte riktigt, vi har inte gjort jättebra ifrån oss så vi är ganska nervösa inför det här. Du har gjort det jävligt bra. Vi har gjort det bra tillsammans. Jag har haft ett hugg. Men jag känner att nu börjar jag fiska in mig lite här. Så. Ja, det är lite som så, man måste typ fiska in sig. Ja, Jag kände ju också, min första var ju ren flaxgädda. Den stod ju uppe på land och jag bara kastade och fastnade i sten. Men de här fiskarna här känns som att de har man laborerat upp. Ja, verkligen. Ja. Okej. Ja, vi i alla fall, vi har ju våra starka 65 centimeter. Vi är långt efter. Nej. Jo. 81, 76, 65. De har en upp på 65. En 65. Oj. Ja, jag vet inte riktigt, det är svårt. Jag vet inte vad vi ska göra nu. Vi har ju haft kontakter, jag har bommat 5 stycken liksom. Du har bommat 3-4 stycken eller? Eller något sånt. Jag har 2 jag tappar. 2, ja. Man vill ju gärna säga fan vad trist för dem, men jag känner bara såhär. Ja. Nej, Men då är ju saken klar. Vi har ju funderat på om vi ska flytta till ett... Ja, göra ett jätteflytt. Ja. Men det kommer ta 1,5 timme och jag är inte sugen på det. Jag tror det är dumt. Vi vet inte ens vad De kommer ju flytta till 110%. Ja. De har ju pratat om att köra liksom byta sjö efter halva dagen. Det är absolut inte omöjligt, men frågan är om vi byter sjö liksom. Det är det Vi byter nog sjö, men vi återkommer när vi har bestämt oss. Nu ska vi äta lite lunch och fundera över det här. Alltså min känsla är att de kommer ju åka till en sjö där de kan få en stor. Ja, En över 81, då har ju de ändå 2 poäng. ja, så är det verkligen. Men vi kan ju också få en 95 Ja. här. Alltså, 100%. det ska man inte sticka under stolen med. Nej, vi fortsätter på det sättet vi har gjort. Ja. Och då, på det sättet kommer vi fylla pappret och ta en 90-plussare. Fan vad bra. Ja. Woo! Damn Då kör vi. fun! Yes! Ja, det är bara kött upp allting alltså. Ja, vi sitter i bilen igen. Det där höll inte. Det är inte här vi ska vara. Vi måste lägga om våran taktik. Och så som reglerna säger då så är det 2 poäng för vinst. 1 poäng om man kommer 2. Och då innebär det också att vi har störst fiskpoäng. 1 poäng för det laget som tar störst fisk. Och sen har vi även Big Two. Där de 2 största fiskarna räknas. Man måste räkna sin största fisk från idag och sin största fisk från nästa tävlingsdag. Vilket innebär att om vi då tar dagens största fisk och kommer sist, vilket vi troligtvis kommer göra, då har vi ju 2 poäng och de andra 2 idioterna har 2 poäng, vilket innebär att det är lika. Och då behöver vi bara vinna dag 2. Så det är en mycket bättre taktik än att vi ska ligga där och nöta på och få 365 till. Det är bara onödigt. Vi kommer inte vinna på det ändå. De kommer ta en 70-80, kanske 2 stycken till här på eftermiddagen. Så vi åker och tar en 105 nu. Och så vinner vi störst fisk och tar 2 poäng. Okej då Ludde, nu är det alltså eftermiddag. Ja, välkomna tillbaka. Jag och Johnny är inte lika stressade som vi var i morse, kan vi lugnt säga. Men nu är ju planen, vi kommer stanna kvar här. Det finns inte en chans att vi byter ställe. Det tar för lång tid och det är ju så här storfiskställe. Vi känner att vi behöver fylla pappret med 80 fiskar, då kommer vi ha god chans. Så planen är nu att en liten förflyttning i den här viken. Jag tror vi kommer lägga typ 1,5 timme på att fiska av kanterna och ut på det där flaket igen. Ja, men verkligen fiska av den här viken där vi har haft mycket gäddor som har varit intresserade av våra beten. Så det finns ingen tid att spilla. Jag ska ta på mina fish finders och så ska jag få en gädda. För jag har faktiskt bara haft 1 hugg idag. Nu tar vi dem. Ja, nu jävlar.
Den är typ 2,5 överallt. Sen just här är den typ 3 meter. Så på udden där har vi fått, där vi går på en pott och 1 förra året. Där har vi fått många på typ 6,5. Sen ett gräsbälte förbi udden. Där vi också har fått ett gäng 100-plussare. Annars är det vasskanten på andra sidan. Viken bakom så har vi aldrig fått någonting. Den är jättegrund. På riktigt? Står här i gräskanten och det är fan period. Jävlaste var en pilla. Vet du vad så här? Pill. Mycket fisk här inne alltså, men jösses vad de pillar på betet. Ska jag prova lite olika beten här strax och se om man eventuellt kan lura upp dem på något annat sätt. För att köra en sån här big tail nu. Bara veva långsamt, sakta, stannar. Och så känner jag bara precis som att man naggar lite på tailen. Jag har inte en chans att kroka den alltså. Så att... Jag skulle behöva ett litet moment känner jag. Men du vet, en följare, ett hugg. Någonting som man känner att man gör rätt. Det är ändå så sjukt att man kan komma in i det så jävligt. Ja, precis vid lunch känner mig så ruggigt. Ja. Jag kastar över det. Ja. Så här är det. Nu har vi bytt sjö som vi sa tidigare och den här nya sjön har inte riktigt levt upp till förväntningarna. Vi har fiskat i 1 timme ungefär och vi har inte ens varken sett, hört eller känt en gädda. Så att nu väntar vi lite på att de ska höra av sig och berätta att de faktiskt är här. Under tiden ska vi koka lite kaffe. Vi har ungefär, när vi har kokat kaffe då har vi 1 timmes fiske kvar. Det vi går för nu är en stor fisk bara för att ta dagens största fisk och den poängen, för det är den vi behöver. Lyckas vi ta dagens största fisk så kommer det stå 2-2, konstigt nog. Vi måste ju ha, jag vet inte vad, tänkt på något annat när vi tänkt ut de här reglerna, för att det är ju jättekonstigt. Men så ser reglerna ut och jag tänker utnyttja systemet. Så nu tar vi en 107 och så är vi nöjda med 1-1 då, eller 2-2 med det. Lika. Bra, säger vi så. Tänk på stund. Jag vet inte om man anmäler sig. Där hade jag hugg. På riktigt. Ja. Jo, det är helt sant. Ja. Fan också. Ska du långsamt med spinstopp? Ja, mycket spinstopp. Men inte jättelångsamt. Typ så här. Jag hade hugg igen. Jag är helt jävla ärlig, jag hade hugg igen. De sitter ju inte. På riktigt. Jävlar! Nej, jag tappar den. Jävlar. Oj. Såg faktiskt såg virveln efter liksom. Dammade jag in i. Jag kände att jag sniffade på gräset precis innan. Ja. Och sen så bara och bom. Där jag hade efter. Ser du? Den där var inte dum då. Såg du den? Ja, jag såg det. Det var det helvetigaste helvetet kan jag säga. Ursäkta att jag svär, men nu är det jobbigt tycker jag.
Jaha. Slagna hjältar. Man kan kalla det, ja. Det här var ju något helt nytt. Ja, vi har bränt 2 hugg. Du har bränt 2 hugg i den här sjön. Vi bytte sjö, slet i en timme och sprang med båtar och skit och fick inte ett jävla någe för den insatsen. Det tråkiga med den här sjön är att hugger du får fisk då är det så här 50-50. Antingen är det 60 cm eller så är den typ 105. Så att det känns Vi hade verkligen behövt en 105. Ja, vad säger du Ludde? Jag tog mitt sista kast för dagen. Den här eftermiddagen har ju varit katastrofal för oss. Alltså rent ut sagt. Katastrofal. Vi har ju inte fått upp en enda fisk på eftermiddagen. Och jag har faktiskt bommat hela dagen. Så det är inget roligt. Nej. Vi får se vad de andra har gjort, men troligtvis så åker bara raka vägen hem och låter den här motorn ligga kvar här. Jag orkar inte ens spekulera i vad fan de har gjort. Fisken för oss bara, det slog jag av efter lunch. Alltså, det har varit för svårt. Vi får ju på något sätt bara inse vad fan det är som har hänt och rätta till det här när det är vår tur att välja årstid. Precis, vi får se. En 105 idag hade gett oss 2 poäng. För vi har fått reda på grabbarnas score här och de har precis som vi fiskat 0 efter lunch. Inte en fisk. På riktigt? Ja. På riktigt? Ja. Ja, då vann vi. God lunch. Men alltså, vad har hänt med fisket? Nej, alltså det är faktiskt, då är det inget roligt alltså. Nej, det tycker inte jag. Jag undrar om de har haft samma piss som vi har haft. Alltså. Fiskarna har liksom, de har ju varit här i området och vi har fiskat, men de har varit totalt borta. Ja. Vi tar nya tag i dag 2. Det kommer då bli i november, så vi lär ha lite mer kläder på oss och ha lite annorlunda fiske. Och då åker vi troligtvis tillbaka hit. Men är det bestämt att det ska bli i november? Jag vet inte, jag tycker vi kör imorgon. Så jag är ju sugen på att köra imorgon också. Tack för att ni har kollat på det här. Det har varit en magnifik eftermiddag. Men nästa gång. Jag får hoppas på bättre fiske. Så är det. Snyggt.